Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra en liten testarvideo på ett nytt svenskt märke som heter Odens Eye. Det här är deras 11 eyeshadow palette. Jag har också 6 stycken olika rouge. Det är 2 stycken formulas, men jag vet inte riktigt skillnaden. Och sedan har jag lite liquid lipstick. Jag är mest taggad givetvis på ögonskuggspaletten. Ni vet vad jag känner för det. Jag ska strax visa er dem. Jag vill bara säga det att jag har fått de här produkterna hemskickat gratis, men det här är inget samarbete och de vet inte om att jag gör den här videon etc, etc. Så, nu tänkte jag visa er. Odens Eye är alltså ett relativt nystartat märke som finns, är baserat i Sverige. Deras huvudkontor ligger i Stockholm. Det står så här: Sleepless P Nordic, Seriegrensvägen 16, Stockholm. Så att jag tror att de är baserade i Stockholm. Det här är i alla fall 11 eyeshadow palette. Vad jag vet så säljs det bara på deras egna hemsida. Men ja, ni kommer älska den här. Jag har visat den här på Instagram tidigare och frågat om ni ville se den här samt i min månadshaul i januari. Alltså kolla, så jävla fin palett eller. Jag är jättetaggad, jag vill testa de här 2 i alla fall. Men vi får se, den ska vi i alla fall använda. Sedan är det 3 stycken rouge av varje formula då. Och det ena är fruit blusher och det andra är flower blusher. Och jag vet inte vad skillnaden är. Jag ska ta en utav varje, jag kan visa alla. De här kartongerna kommer jag inte slänga iväg, för att om jag inte gillar dem eller om jag känner att de är för lika, så kanske jag inte vill ha kvar allihopa. Det här är i alla fall fruit blusher 11. Och där är också en liten plast. Den här ser i alla fall matt ut, fruit blushen. Jättejättefin, den här var i färgen sweet peach. Jag ser inte riktigt peachen om jag ska vara ärlig. Men jättejättefin. Jag kanske borde lägga de här framför mig så jag kan avgöra vilken jag ska använda. Sedan är det fruit blusher i apricot girl. Där ser jag mer apricot, det här varma. Den kanske jag ska använda om jag då ska använda gult. Nu ska vi se, jag ska stoppa den här för. Sedan är det ripe papaya. Och den är också väldigt väldigt lik, den ser väldigt mycket ut som Lush ifrån makeup store. Man är ju arbetsskadad. Så här är alltså de 3 i fruit. Eller hur? Ja, fruit blusher. Väldigt annorlunda ändå om man tittar på dem så här. Men vi får se hur jag känner strax. Sedan är det då flower blusher. Och där har jag också 3 stycken. Och det är, ja, de har skimmer i sig. Det gillar jag också. Där har vi den första och den heter Sweet Tulip. Så fruit är matta och flower är skimriga då. Jättefin. Ska vi se, jag kanske ska ställa upp dem också här så jag ser dem. Sedan är det då nästa och det är Water Lily. Förlåt för snörlandet, förkylningen ni vet. Så ser den ut, väldigt lik, men alltså i ton, och, eller djupton, men den är mycket mycket varmare. Superfin. De här lite mörkare blushesarna, de kommer jag inte använda. Alltså det vet jag redan. Så de är ingen idé att jag har kvar. Och den här var ju fin. Den här kan jag nog tänka mig använda idag tror jag. Det här är alltså väldigt varm, den här heter Little Jasmine. Den här är väldigt varm och brun och glittrig. Den där tror jag att jag kommer använda idag, Little Jasmine. Och jag tar en matta också. Jag tar den här också, matta. Det här är Apricot Girl. De plockar jag fram. Det jag kan säga på rak arm är att de här 2 tror inte jag att jag kommer använda överhuvudtaget. Det är de skimriga för de är för mörka för mig. Och sen tror jag inte heller att jag kommer använda den här. Som är den här lite mer, ja kanske. Matta tycker jag är lite lättare. Det här var de 2 andra matta. Jag får titta på dem lite efteråt, men de andra kommer jag lägga i kommande giveaways typ. De här 2 vet jag i alla fall att jag kommer att inte använda. Sweet Tulip och Water Lily. Sweet Tulip och Water Lily. Så de lägger vi bort så att vi inte råkar pilla i dem. Men jag har hittat 2 stycken där i alla fall som jag är jättetaggad på att testa. Men rouge kommer vi ju till så småningom. De hade jag tjuvkikat lite grann på när jag fick hem dem, men det är ett litet tag sen. Sedan är det ju då också de här lipfärgerna då. Och de kommer inte i speciellt neutrala färger, utan de är ganska skrikiga. Jag är rätt taggad, alltså jag gillar liquid lipsticks men jag har inte använt det på så mycket på senaste. Och jag tänkte att jag skulle i alla fall visa, jag kanske skulle ha plockat ur de här innan. Det här är den första då, och det här är i alla fall, nu ska vi se, Alva 11 matte lipstain i ripe papaya. Och det, de här är, ta med satan, enorma alltså. Det var ripe papaya. Sedan är det sweet peach i nästa. Alltså de är så fruktansvärt stora. Jag är taggad på att se hur applikationen ser ut.
Där ser ni den. Jätte, jättefin. Nu ska vi se. Jag hade gärna swatchat alla för er, men det känns så himla onödigt. Behöver jag 6 liquid lipstick av samma formula? Tveksamt. Sen är det här Apricot Girl. De här tre är väldigt, väldigt lika hittills kan jag säga. Sedan är det Dry Dates. I like it. Nu ska jag se. Sorry för snuvandet alltså. Oj vad fin. Mm. Dry Dates. Den här var sjukt fin. Nu ska vi se. 11. Jag gillar verkligen utseendet. Allt sånt här som de har fått till. Så himla fint. Ja. Slängde iväg min pincett. Och det här är Perfect Plum. Superfin också. De är ganska mörka alla de här färgerna. Jag vet inte om de har ljusare färger eller om de bara har så här starka färger. Vanligtvis så använder jag ju lite ljusare när jag har mer färg. Och där är en mer true red som heter Red Apple. Så här ser de alltså ut. Vill ni ha, ser de bredvid varandra? Det vill ni väl förstås. Jag vet inte varför jag ställde dem så här fint här framför mig. Varannan kartong, varannan. Och gud, de är verkligen enorma. Men de är också väldigt, väldigt lika varandra. Oh! Nu ska vi se. Men som sagt, jag vet inte om det här är alla de har eller om jag bara fick ett väldigt färgglatt. Jag vet inte om ni kommer se färgerna. De är väldigt, ja, men ni ser nog väldigt, väldigt fina. Någon av dem ska vi testa i alla fall. Jag tror att jag väljer läppfärg när jag har gjort ögonsminkningen. Så jag ställer väl bort de här. Jag har ett bord här borta. Jag ställer väl dem där. Men det som vi i alla fall ska börja med i dagens video är ju i alla fall 11 Eyeshadow Palette. Och den här ser ju så fruktansvärt fin ut. Jag älskar att det är ganska små pans. Jag älskar att den är jättevältänkt. Och att färgerna står med i allting. Jag tycker att den här är jättefin. Så den här ska vi använda idag helt enkelt. Jag har redan primat mina ögonlock och det har jag gjort med. Som jag inte vet vad jag har lagt här. Ni vet att det är en sån här dag idag. Jag hoppas att ni förstår. Jo, här har jag lagt den. Sorry. Det här är P. Louise Eyeshadow Base och nu har jag den här i färgen 01. Jag har använt 02 väldigt länge. Jag tror jag ska lägga lite till här bara för den har liksom lagt sig lite när jag har pratat. Jag börjar i alla fall med en Hiccup 118 Detailed Crease. Har ju älskat mina Hiccup penslar så jag fortsätter i den och då tar jag Morning Glory som är en ganska ljus, ganska varm skugga ser det ut som. Och den applicerar jag i inre och yttre vrån utav mitt öga. Första applikation är att den har ganska mycket fallout men den var väldigt, väldigt pigmenterad. Så jag förstår varför den har mycket fallout. Jag hoppas att det går att slå bort på ett snyggt sätt. Nu gjorde jag någonting som jag väldigt, väldigt sällan gör. Det är flera år sedan jag gjorde det. Jag tryckte massa puder under mina ögon och det var för att jag ska kunna slå bort eventuell fallout. För att jag har inte tid eftersom jag ska till jobbet. Så jag fortsätter att applicera Morning Glory i inre och yttre kant. Och den ser jätte, jätte pigmenterad och jättevacker ut. Och jag tror också att jag ska zooma in er lite för att ni brukar be om det. När jag har lagt ner färgen så går jag in med en Hiccup 113 Eye Blending som är lite större fluffig pensel och går över kanterna tills de är lite mer välbländade. Jag brukar inte kräva att de är perfekta vid det här laget, bara de är någon sån här lite halvbländade. Den här första färgen, jättefin. Superpigmenterad, lätt att jobba med. I really like it, jag har höga förväntningar för det här nu. Nu går jag vidare med nästa färg och då går jag in lite med Jasmine tror jag. Och det är en väldigt, väldigt ljusbrun. Och det gör jag med samma Hiccup 113. Den här lite fluffigare och hjälper till att blända kanten lite. Okej, den var också helt fantastiskt fin. Alltså den blandade också som en dröm, det var inga som helst konstigheter. Alltså wow, de matta har verkligen hög kvalitet, I like it. Jag vill ha lite mer värme och vad är varmare än gult? Ingenting faktiskt. Så jag tänkte att vi tar färgen Daisy och den här stora fluffiga penseln som vi jobbar med som för övrigt är helt fantastisk. 113 Eye Blending ifrån Hiccup, vi fortsätter med den och Daisy och blandar in högst upp och gör det här till ett riktigt varmt halo eye. Alltså wow, de här matta är faktiskt helt fenomenala. Jag har bländat bort lite av den mörka, eller den mörkaste som jag la i början. Så jag byter tillbaka till den första penseln som var då 118 ifrån Hiccup, Detailed Crease. Och sedan så djupar jag bara upp den första färgen lite. Och jag kommer säkert gå in lite Jasmine för att bygga upp hela raden igen liksom. Men den här gula var så jäkla fin också. Magiskt. Alltså wow, de här matta är så himla fina.
Bra jobbat hörni, eller alltså wow. Jag kommer skära ut mitten utav ögat nu som ett half cut crease. Det gör jag bara med en liten pensel. Och jag kan ta den här förresten, det här är, den är inte så jätteliten men den är platt. Det här är 116 ifrån Hiccup. Jag tror aldrig att jag använt den här till för att, alltså crease, för att göra ett half cut crease eller någonting sånt. Men jag tror säkert att det blir bra, den känns väldigt lovande. Så jag packar på den i alla fall med concealer jag använder på ansiktet. Och det är camouflage concealer ifrån Isadora. När jag har skärt ut cut creaset och blivit något sånär nöjd, det blev helt okej, okay, klockan är tidigt, jag är trött, så tar jag den stora fluffiga penseln, alltså Hiccup 113, och tar Morning Glory som är i ytterkant fortfarande och bländar kanten lite ytterligare så att det blir en lite mjukare övergång än den ganska hårda som är nu. Det behöver fortfarande inte vara helt perfekt för att jag ska ju lägga skimmer på. Och nu är då den stora frågan vilket skimmer jag ska använda. Jag tror att jag måste swatcha några stycken för att vara säker. Oh, wow. Jävlar så fin. Oh lord, vad ska jag använda? Den där passar ju onekligen till den varma. Och den också i och för sig. Oj, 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 vad svårt. Jag tar samma pensel som jag använde till cut creaset fast jag har torkat av den. Och sen packar jag på, jag tror att jag tar färgen Carnation. Och packar på locket. Åh, jävlar vad fin. Skimret var nog det finaste hittills tror jag. Applicerade helt fantastiskt med Hiccup-penseln. Alltså, herregud vilken fin färgkombination hörni. I love it. Jag tror att det blir bra så. Jag kommer sväva bort det här. Som ni ser är det lite farligt, det är inte katastrof. Vanligtvis gör jag mitt ögonsmink innan basen, men eftersom vi inte ska testa den basen i den här videon så levde jag lite crazy. Jag slår bort den, sätter på ett par lösa fransar och sen fortsätter vi. Så, nu har jag satt på fransar och för er som undrar så är det Depends Faux Mink Lashes i färgen, i stylen Nova, som är mina absoluta favoriter, det vet ni vid det här laget. Nu kommer jag lägga samma skuggor som jag har använt uppe, alltså de matta, fast under ögat. Ja, jag kommer använda skimmer också förresten för det är Tail & Eye. Så jag gör helt enkelt det, det här är en Luxy 221 och jag pressar på pigmentet helt enkelt. Vad ska jag säga om den här paletten då? Alltså den är jättefin, jag är jätteimponerad. Jag vet inte vad jag hade för förväntningar, men de matta blandade fantastiskt och den skimriga som jag använde applicerade jättefint. Jag är jättetaggad på att testa den här mycket mycket mer. Spontan reaktion är att jag verkligen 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 tycker om den. Men vi får se hur den håller uppe efter några till. Jag älskar också utseendet på den här, men det har jag redan sagt såklart. Nu ska vi gå vidare till att göra basen, det sista på basen, det är alltså läppen, rouget och sen kommer jag lägga på lite highlighter också. Så vi kör vidare på det helt enkelt. Okej, så de två rouge jag tänkte att vi skulle testa då är, alltså i flower blushen så tänker jag Little Jasmine och i fruit blusher så säger jag Apricot Girl. Och jag kommer börja med den matta som heter Apricot Girl, alltså bara ta bort den här plastfilmen. Sedan vill jag ha en pensel, den här är också ifrån Hiccup, det här är deras Tapered Blush. Och sedan tar jag då, de ser verkligen pigmenterade ut. Då ska vi se. Oj, jättehärlig. Kolla. Pigmenterad men inte, vad ska man säga, inte så att det bara, oj vad mycket färg det blev. Oj, nu blev det ganska mycket färg bara för det, men det var jag som tog två gånger. Var det inte en ganska fin färg till den här sminkningen också, måste jag säga. Jag skulle behöva lägga lite mer brons tror jag, men det spelar ingen roll. Fin blushfärg. Samma pensel, bara jag slår bara av den lite mellanåt. Så testar jag skimmer också. Sen får jag väl blanda dem så att jag har båda på kinderna. Men det här är alltså Little Jasmine ifrån Flower. Och de här är då, oh den ser också jättepigmenterad ut. Oh, den var jättepigmenterad. De matta var lite mer hårt pressade tror jag. Jag gillar den matta bättre. Ser ni det att det blir lite fläckigt utav den skimriga? Det kan vara min applikation, det kan vara pensel, det kan vara bas, det kan vara mycket saker. Men spontant så tycker jag bättre om den matta. Men de är väldigt väldigt lika, jag behöver nästan inte. Den har då lite mer schysst lyster, men överlag inte speciellt stor skillnad. Så jag kommer bara lägga lite på båda sidorna för att de ska matcha. Men rougemässigt, det känns bra.
Jag tycker att de ser fina ut. Jag är ju inte en jätterårsfantast, men jag har verkligen börjat uppskatta rås lite mer. Och det här var jättefint. Och idag blev det väldigt mycket blush. Och ni brukar alltid säga det, att ni tycker om när jag har lite mer blush. Så det får säkert bli bra. Jag kommer gå in med lite mer bronzer, för att jag tycker att den har fadat bort lite. Jag tror att det var när jag bakade lite, som jag för övrigt inte tycker om. Och sen så lägger jag på lite highlighter. Och den highlighten som jag kommer använda är Cookie. Och det här är Benefits senaste tillskott. Och den är skitbra, jag älskar den här. För att jag har inte fått någon highlighter ifrån Odin's Eye. Så jag lägger på den och sedan sätter jag ansiktet med setting sprayen ifrån Kix Beauty. Sen tar vi på läppen. Jag satt och kikade på läppfärgerna. Jag tror, jag vill inte swatcha alla, för att jag kommer inte behålla alla. Jag använder inte färg på läpparna tillräckligt mycket. Plus att jag har ett helt skåp full med läppprodukter redan. Men jag tror att det är den här som jag tänker att jag ska testa. Det här är Sweet Peach. Och jag ska i alla fall swatcha den på här först. Mm, luktar helt fantastiskt. Luktar sött. Jättefin färg. Men är det verkligen ett matt eller matt lip stain? Mm, okej. Okay. Då ska vi applicera den då och se hur den är. Wanden är lite så här halvböjd. Jag tror att jag kommer gilla det. Så vi applicerar och ser. Jag ger det några minuter nu och så får det torka. Och så får vi se hur det känns och ser ut. Okej, okay. Älskade ögonskuggspaletten. Alltså verkligen kan rekommendera mycket, om jag bara kan få upp den någon gång. Men gud, kan rekommendera den verkligen av det jag testat. Tyckte verkligen om det matta, råset, det skimriga, okej. Läppfärgen då? Alltså den är, jag vet inte om ni ser. Den är ganska kladdig, alltså. Jag tror inte att den här är transferproof. Nej, det är den inte. Och det har ändå gått ungefär 5 minuter ish sedan jag liksom applicerade den. Jag tycker att den borde ha torkat ner. Däremot så är den jättebekväm. Den känns ju inte heller då så här. Du vet så. Och kan man bara komma över själva så, eller att den torkar ner lite till, då är det lugnt. Färgen är också jättefin. Jag tycker att det här alltihop matchade väldigt bra ihop. Och jag gillar att ha färg på läpparna. Det är bara det att jag väldigt, väldigt ofta har väldigt mycket färg på ögonen. Och då tycker jag att det blir lite extra. Plus att jag tycker att det är lite jobbigt att se efter läppfärg när man är på till exempel jobbet och så. Då föredrar jag nude som fejdar snyggt liksom. Men i det här fallet är jag bara jobbat 3-4 timmar. Då är det ju jättelugnt givetvis. Så det ska bli kul att se hur den här applicerar. Oavsett så tyckte jag jättebra om det här. Jag är jätteglad att jag fick testa det här märket. Jag är absolut sugen på fler saker. Jag såg på deras hemsida när jag var och skrattade lite tidigare att de har fler roliga saker. Så jag är väldigt, väldigt taggad på, lite sugen på att kanske göra en liten beställning och så. Vad tycker ni om det här märket? Är ni sugna? Är det någonting som ni är extra sugna på att testa? Lämna gärna en kommentar här nere givetvis. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att ha en fantastisk dag. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!